Män från sjövärnet, förutvarande frivilliga motorbåtsflottiljen, har bråttom mot en efterlängtad hamn. Där väntar nämligen lottor insveta i kokdimma. Sjövärnets unga män, de många kvinnorna vid kokgropar, sjukförband och luftskyddets spaningsavdelningar är jämte hemvärnets män de mest karakteristiska exemplen på hur intimt förbundna militären i beredskapslinjerna och den civila hemmafronten är. Söndagsflickan på skyttevallen med skotten knallande omkring sig är ingen ovanlig amazon i det frihetsgarde av prickskyttar som den frivilliga skytterörelsen kan sätta upp. Det är en oändlig rad medborgare från alla samhällsklasser som i dessa ofredens dagar marscherar för vårt land. Det gör det för att vi i detta gamla land ska få njuta den fred och den frihet som det som givit oss livet och landet värnade som sin högsta arvedel. Här är den plats på jorden som vi med gammal lag och rätt bebygger och bebor. Ingen kan bestrida det. Vi har lärt av vår mångskiftande historia att fred är till mer välsignelse än krig, men också att friheten är den högsta av alla välsignelser. Då det gällt att värna den har krig varit en dygd här i Norden. Här sitter gammelfolk och täljer leksaker åt barnen. Barn var också vi en gång omhuldade av våra gamla. De satte oss i ett fritt land. Skam och näsa skulle bli vårt rykte genom tiderna om vi, skrämda och bedövade av tidens våld och vrål, inte gjorde det yttersta för att rädda det nordiska frihetsarvet åt våra barn.